Den, jag var fin där var. Ja. Och här, vad har jag en blus till? Den känner jag inte igen. Gör du inte? Nej. Den vill du inte ha eller? Nej. Nej, lägger den åt sidan. Han var en trasig galge, den får vi slänga också. Här är någonting också, en kjol va? En kjol, ja. Ja. Den ska du ha eller? Ja. Mm, det var fin va?